Was war noch alles gut, denn Tobbe? Ah, Pantera. Da kommen wir in den Nabi hin. Alle Trepon. Helvete, nu måste du komma. Akta kameran! Oj, jävlar vad djur! Satan. David, det är dags att bada. Vad fan har du? Nej, fy fan. Det är så långt. Ja, men du måste skjuta med andra. Skjuta med andra, typ. Ja. Fan, vad fin vatten. Balan. Kanske skulle ha fortsatt kraften. Ja. Blev det simma hund sin. Vänga nu. Ja, hitta ingen hund. Vad är det? Det håller bara uppe. Han kom ju hit och lossna. Det blir så blöt. Det måste gå upp den och sköta sig. Alltså vi lerar över allt. Mönskigt. Fara bär dig. Den dag. Det är bra. Hallå. Jag är släppt i den nu. Det är bra. Det var fan fast nej. Mellan. På boj.
Eller? Ja. Börja bort. Ja. Säg någonting sött till pappa nu, Tobias, när du badar. Vad kan du